Jag har kollat på Google Maps och letat efter de häftigaste ställena som jag kunde hitta och ringt runt till massa olika markägare. Och nu har vi några riktigt spännande platser som vi ska utforska. Under sommarlovet och semestern är bland det enklaste och roligaste som finns att meta. Och då kan man få massa olika arter. Ja, vi har hört att det finns så många konstiga och olika arter på de här platserna som vi ska fiska på. Så det kommer bli riktigt spännande. Och den här på! Jag har den! Jag fick en! Det är en sån! Vi kommer fiska i allt från små hemliga gölar långt inne i skogen till historiska platser. Så nu gäller det att alla vi 4 gör vårt yttersta för att det här ska lyckas. Stor! Håv! Du har! Och den är stor! Men innan vi börjar utforska så ska vi läsa era kommentarer och hälsningar. Vi har fått en riktigt rolig kommentar från Trisse som skriver att han har fått nytt PB på gädda på hela 10,4 kilo tack vare oss. Så vi hälsar ett riktigt stort grattis till dig, Trisse. Gabi undrar varför de flesta videor handlar om gädda. Och det är för att gäddan är Sveriges största och starkaste predator efter malen som man inte får fiska efter för den är fridlyst. Vi älskar stenhårda hugg, så det är anledningen. IDK, han undrar om vi ska vara med i Fly vs Jörk. Men det ska vi tyvärr inte. Däremot är jag Edvin med i Perch Pro. Så in och kolla det på kanalen efter när jag ser klart den här videon. Men nu ska vi börja utforska små häftiga ställen. Bakom mig här så är det en häftig gammal kvarn som är många 100 år gammal. Och det här är första stället som vi ska utforska för dagen. Och det är dock ett litet problem. Det är ganska litet ställe och fullt med näckrosor och växtligheter i vattnet. Så jag tror att det kommer bli en utmaning att fiska bra här. Men det har inte stoppat oss tidigare. Däremot så tror jag att det är bara 2 som kan börja fiska här. Så jag tycker att vi kör jag och Sara. Det ska bli riktigt kul att jag och Tobbe ska få börja fiska här. Det ser riktigt hett ut och jag är väldigt taggad på att se vilka arter som gömmer sig här. Så jag och Sara tar och fiskar här. Bestämmer Tobbe från ingenstans. Så får jag och Hanna stå och titta på typ och vänta tills de ska få fiska eller någonting. Jag vet inte, men det ser lite sumpigt ut här i kanten. Så det kanske är bra i och för sig om inte jag börjar, för då kommer jag ju trilla i och skrämma all fisk. Så att, ja. Tar vi börjar tackla upp de här multimeterspöna, för det är det bästa sättet att utforska och se vad det är för arter som simmar här. Vi har kommit med 2 nya storlekar på spön och det är 3 meters och ett 5 meters och sen innan så finns det ett 4 meters. Jag kommer börja med 3 meters här för att det känns ändå, det är ganska mycket växtlighet. Det känns väldigt smidigt att använda här. Jag tycker att maggot är jättebra på sådana här små ställen om man inte riktigt vet vad som simmar, för maggot tar typ alla fiskar vilken storlek den är. Vad tror du blir första fisken då, Sara? En gammal hedlig mört tror jag på, men vi får se. Det blir spännande det här. Då går vi ner då, Sara, se om vi får lite TBE-fästningar på oss. Tur att man är vaccinerad till det. Det känns som att det ska vara en huggorm här. Ja, men det är bra att du går först och lead the way, Tobbe. Det tycker jag är tryggt. Alltså nu, Sara, så gäller det att smyga fram här. Japp. För att jag tror det är så litet vatten här, så är det mycket fiskar här så de blir skrämda om man plaskar. Ja, då smyger vi. Men det är sump här. Ja, det är det. Jag vet inte om vi kan vara här ens det. Det finns en liten lucka där. Vi får turas om typ. I en liten lucka. Men det går inte. Kan inte jag gå runt lite bort till vänster? Tobbe, jag har den! Första utvägen. Det är en mött. Yes, jag sa ju det. Jag sa ju inte det. svårt. Älskade mött. Ska du ta nästa då? Japp, om jag når ut med mitt lilla spö här. Så då, jag tar bara liksom lägger i den här nu. Så jag kastar ut den lite så den kommer ut i vattnet. Hej. Så. Nej! Nu sjunker jag ner här. Åh nej! Sara. Jag tror att det är Ebro här. Jag försökte rädda mig. Men... Nej. Yes. Vi skulle vara tysta här till de där. Ja, yes, jag är dyngsur nu här. Tur att det är varmt i alla fall. Fan, alltså vet du... Den där jävla Edvin, jag skyller allt på han. Okej Tobbe, men nu när jag ändå redan är blöt, då tänker jag att jag går ut all the way då. Gör det. Tänk om det simmar in en orm i mina stövlar. Eller en fästing. Och fy, men de är inte i vatten va? Okej, jag tror det räcker där. Japp. Lägg i hålet där.
Ja, den sitter fast. Det är bara bra. Sara, ryck lite. Så ja. Ryck mer. Ja, det var det som inte skulle hända. Nu tror jag att vi får byta tackel här. Så här ska man inte göra när man sätter sig. Det blir liksom värsta trasslet. Så jag tänker att jag och min geggiga arm måste fixa till det här lite. Och ja, Tobbe, du får ta nästa fisk igen då. Så fixar jag det här så länge. Jag tror liksom att vi har skrämt alla här, Sara, så vi får nog gå till kvarnen mer. Alltså när man ser det här kaoset, då är jag ganska glad att jag och Edvin slapp det här. Ja, men vänta Hanna, du vet inte vad du ska utsättas för. Så här kan man bli när man fiskar, men det är väl värt det, eller hur? Ja, det skulle aldrig hända mig tror jag, men... Så här, ja, vi får se Hanna, vi får se. När jag ser Saras arm där så jag undrar hur jag hade sett ut om jag gick ner här. Så det var nog bra att jag stod jämte än så länge. Vad tycker du om det här stället då? Lite mer lättillgängligt. Det ser lite torrare ut och skönare att fiska här, så där är jag taggad på. Men det är ju ett vattenfall här, så jag tänker att du kan köra ner på vattenfallet. Så kör jag ovanför så fiskar jag av det ganska snabbt. Ja. Det är ju lite djupare här ovanför dammen och lite mer vatten och inte lika mycket näckrus. Så här är det lite lättare att fiska. Och sen så nedanför vet jag inte riktigt vad det är för fisk. Men Sara, ja, hon ser ändå ut att stå bra där. Det borde ju vara lite fisk här. Det är bara frågan om man skrämmer dem här. Sara gick ut i mitten här. Jag har den! Jag fick en! En borre här. Så nu har vi fått 2 arter. En abborre och en mött. Och när man multimeter så kan man ju få pins beroende på hur stora fiskarna är. Men den här abborren är tyvärr för liten för att man ska få en pin för den. Så den gjorde inget att den hoppar ur min hand där. Men ändå kul att det ändå finns lite fisk på ett sånt här häftigt ställe. Jag har en till! En mött! Det hugger hela tiden för mig här. Men den här mötta är lite för liten för pinnen med. Men det verkar ändå vara fullsmockat. Sen tror jag inte att man får jättestora fiskar på sånt här ställe. Men det är ändå kul när det hugger och lättillgängligt. Eller hur Sara? Ja, det är jättekul när det väl hugger. Jag får kämpa på här. Det verkar inte vara jättemycket fisk här i vattenfallet. Eller bakom vattenfallet. Men vi får se. Här kan man visst läsa lite om kvarnen och det verkar som det byggdes 1788 och lades ner 1934. Och jag tycker det är kul att fiska på sådana här lite historiska platser. Och det var väl inte världens bästa fiskeställe. Men någon mött och någon abbar och sådär så fanns det ändå fisk här. Men nu är det dags att bege sig till nästa ställe. Framme vid nästa destination och här så är det som en riktigt het å som det forsar lite vatten och så är det en liten udde här och det splittas till en kanal, så det är verkligen ett bra ställe för att meta. Jag har hört rykten om att det finns öring här och det vore kul att få. Jag älskar att fiska öring, jag tycker de är så fina. Jag har hört på ryktesväg alltså att det kan simma fina öringar här också, så jag har faktiskt riggat upp 5 meters multimeterspöet nu. Så jag tänker komma ut långt ut i forsen där och bara nita en stor öring. Det låter bra. Ja, jag kan inte bärga mig. Hej! Den här kanalen ser het ut. Vi måste prata tyst här Anna. Den här kanalen ser het ut, vi börjar här. Och vi har ju faktiskt våra 4 meters spön, vilket är helt perfekt för det var inte, man behöver inte komma ut så långt här. Grabbarna får stå och försöka kasta långt medan vi tar de som står här. Så vi lägger ut då, första utlägget. Let's go. Oj jäklar, det försvann på en gång. Herregud. Vad din här? Kolla, du har. Och jävlar, det är någonting. Den drar. Och den är stor. Det är en... Kolla vilken fin abborre. Den drog ändå lite. Vad fin den är. Kolla fenorna. Kul, jag släpper tillbaka den på en gång så fortsätter vi. Nu har jag riggat på en riktigt fin mask här och ska försöka smyga ut utan att härja för mycket eller sjunka ner i sumpen. Till det här, det är som de värsta trädgrejerna och utanför är det ashet ström. Kan jag komma ut här och lägga ut min maskar och känna som det ska stå en öring där och bara klippa. Här gäller det att smyga kan man säga, för annars så kommer man att skrämma alla fiskar. Här, alltså ser ni strömmen här ute? Det är så hett. Där måste det stå en fisk. Det är, ju jobbigare det är att fiska, ju mer fiskare, det vet ju alla. Nej! Jag hade! Flötet stack ju mitt i strömkanten. Det här var något bättre.
Det är ju lite fisk. Nu, där, nej! Alltså, åh! Kan jag bomma? Hanna, vi verkar hitta värsta borrestället här. Vad kul, vi har inte ens hunnit ha många utlägg som man säger. Exakt, jag har haft lite små hugg så det lär ju vara små hugg. Det verkar vara, det är mycket fisk i den här ån. Den här krokar vi av snabbt och skickar tillbaka. Jag vill ha en bäcköring, det är det vi kom för. Här alltså, det är massa fisk bara i ström, precis i strömkanten, så ut med flötet. Så precis där, nej! Jag har missat hugg på hugg här i strömkanten. Jag undrar vad det är för någon fiskart som håller på och hugger i masken. Den bara drar i masken liksom, så när jag rycker till då är den borta. Jag vet inte tusan, kan det vara öring kanske som är på nafsa? Jag vet inte. Nu! Så nu, det här går inte. Jag får fimpa halva masken. The mask is too big to handle for the fish. Nu sliter jag av den. Det är bra tips om man bara tappar all fisk. Jag har masken lite mindre då. Jag kör med ganska liten krok så det är att de tar liksom... Aj! Ja, allt går ju bra förutom... Eller nej, allt går dåligt menar jag. Nu! Där! Jag har en mört! En mört var det som stod i strömmen där. Va? Jag trodde alla skulle vara öringar. Kanske därför jag har tappat alla för att vara ett mörtrackare eller någonting. Ja, då vet man att det finns mört på såna här ställen. Det var ändå coolt. Alltså det nappar hela tiden på ena mötten efter den andra. Och de är inte jättesmå heller. Titta bara på den här mötten. Den här är nog sådär 20 centimeter. Det är ganska kul mött, men det finns ju större, så släng i den. Oj. Kolla, jag har direkt där. Kolla! Fisk! Det är mörtstimmar! Nu får jag, alltså så fort jag kapar masken så får jag mörtarna på en gång här. Alltså jag skojar inte, det här är värsta mörtparadiset. Alltså vem älskar inte att fiska mört så här mitt i sommaren, eftermiddagskvällssolen. Alltså det här är helt underbart. Jag kan typ inte nämna någonting som är roligare än det här just nu. Det är så sjukt kul fiske. Och så enkelt, det är det som är det bästa. I love it, love it. Nu har vi faktiskt dratt så mycket mött att vi är trötta på det och sugna att fånga någon lite bättre fisk. Och jag har scoutat ut på en karta här ett ställe som jag verkligen tror på, och där kommer det simma en riktig grismött. Inte bara mört tror jag inte, utan även andra stora fiskar. Alltså sarv, sutare, färna. Det kan smälla vad som helst där. Nu ska vi satsa på att få en större fisk, och då har jag med sånt här mäsk i min mäskhink. Och det här är i stort sett smaksatt ströbröd som man kan köpa i en vanlig fiskaffär. Och så har jag även hällt i lite majs. För det är bra om man vill få in brax och sarv och stora möttor och sånt. Och ha någon slags matighet i mäsket. Och nu ska jag krama bollar av det här, så då måste jag ha i lite vatten så att det blir lite mer fast konsistens. Och nu är det viktigt att inte ta för mycket vatten utan lite i omgångar så att det inte blir alldeles för blött. Och för att få en bra grund så tycker jag om att förmäska. Och då kramar jag kanske 5 stora apelsinbollar så här, eller apelsinstorlekar, och kastar ut där. Ja, det här stället ska Hanna och Sara börja fiska på. Då Hanna tänker att du kastar ut där du ska fiska, så kastar jag mäskbollarna på samma plats. Bra. Jag tror att vi kommer behöva stå och tränga så här om alla skulle stå bara på den här mäskplatsen. Så jag och Tobbe, vi kommer gå lite åt sidan här bara. Mäska ut där mest. Vi kommer ha 2 stycken mäskplatser nära varandra. Det måste leverera större fisk. Nu. Fick du en? Ja. En ja! Woho! En sarv! På en gång efter att du kom och kastade dina mäskbollar. Ja. Ny art! Woo! Ja, det är bra Hanna. Jag släpper i den, jag tror det finns, ja, nu blir det lite karusell här, Liseberg på den sarven. Men jag tror att det kommer få ganska mycket fisk här. Och jag vet att det finns stora sarvar här också, så det är bara att köra på. Ja, jag kör. Sara, kommer du?
Medan vi står här och väntar på att det ska nappa så vill vi påminna er om Team Galant Multimeter Cup som är för dig som är mellan 7 till 12 år. Och den här kommer sändas på våran YouTube-kanal. Det enda du behöver göra är att meta massor i sommar, kolla våra metesvideor och ansök på kanalgratis.se/mmcup. Så hoppas vi verkligen att få se dig i tävlingen. Nu har även jag och Tobbe fått i våra mäskbollar här borta. Och det är så när man mäskar ut att det tar oftast typ så här 20 minuter, en halvtimme innan det gör verkan. Så att just nu har jag haft lite småpillar precis när vi slängde ut, men inga riktiga sådana huggen. Man kan skrämma iväg fisken lite när man slänger ut de här stora bollarna, men det kommer. Det är bara att ha tålamod. Där. Jag fick en bättre. Där ja. Mört. Det är mött. Det är mött. Nej, det är en ny art! En ny art! En ny art då, Yes. Ja! Det här är en ganska ovanlig fisk som inte finns på jättemånga ställen. Och den börjar på F och slutar på ärna. Och man kan tro att det är en särna, men då tror man fel för en färna. Den här har käkat majs. Och jag vet att det kan jag för att vi har mäskat med majs. Ska vi se om jag får ut den. Så. Bara spyr ut majs här. Bara helt fullt med den har käkat mäsket, ser man att det gör nytta. Annars kanske jag inte fått den. Det ser nästan ut som en mött, men man kan se att den har en jättestor mun här. Och det gör att det är en färna. Och så lite andra saker också. Stora läppar ja. Ja. Den är modern. Tycker du om att kyssa dig? Nej, men det är så här modern Stureplansfisk liksom. oj, han var så där borta. Jag tror jag släpper i den och fortsätter fiska. När man mäskar med majs och sånt här i mäsket så kan det ibland vara väldigt bra att köra med just majsen som man har i mäsket. För då är de fiskarna som kommer till mäskplatsen liksom börjar käka en massa majs, och då är det det som de är inställda på. Så jag sätter på en sån här majs nu. Kanske liten krok för en sån här majs. Kanske skulle haft det andra flötestacklet med större krok, men jag får duga, jag orkar inte bita. Och sen när jag kör med majs tycker jag om att avsluta med maggot som nyper åt majsen så det inte kommer från kroken. Så där, så blockar maggot och majsen så här. Jag kastar ut och sen så har vi fått 5 arter hittills. Löja, sarv, mött, abborre och sen så färna nu då. Vad är det här då? Det hade varit kul att kunna få något mer. Jag tror att en brax är nog inte helt omöjligt. Och det är nog... Jo. Ja, han är färna. Såg du att det var en färna? Jag vet inte, jag ser ju inte härifrån. Åh, den är jättefin! Det är nog färna. Åh, jag tror det. Har en Sture P-läppar? Ja, det har den, det är det. Ja, den har Sture P-läppar. Kolla vilken underbar, fin, pigg färna som jag har fått. Så fin, och det här är min första färna någonsin och den måste självklart mätas på mätbrädaren. Då lägger vi den med huvudet hitåt som man måste. Så. Och den är 21 centimeter. Den är 21 centimeter, vilket är... Vart är färna? Där har vi den. Bronspinn, det är ändå nice för en första färna liksom. Eller hur? Superfin. Mäsken börjar verkligen verka nu, så jag måste sätta på en ny pigg mask och köra ut det igen. Oj, större. Tobbe färna? Eller? Färna. Det är massa färna. Det är fan. Jag fick en färna. Jag fick en färna. Men varför får vi bara en art på varje fiskeställe? Ja. Förra stället var mörtriket. Nu är vi färnariket. Jag släpper i den här. Och sen så funderar jag faktiskt på om vi ska byta ställe igen. Oftast tycker jag inte om att byta ställe när man har slängt ut sånt här mäsk. Men jag vet ett annat ställe som är närheten här som det borde kunna leverera ganska mycket stora braxar. Och jag har inte känsla på det här stället. Jag vet inte varför. För det hugger ganska mycket, men det är småfisk och det känns inte som att det är hett just nu. Men det är ju konstigt alltså att vi bara kan få typ en fiskart på varje ställe. Fick vi abborre på förra stället med, men alltså typ det är ju mest av en art liksom. Så kommer braxen kanske på nästa ställe då. Stopp, stopp, stopp. Årets julkalender är lika stor som förra året och om möjligt ännu bättre. Den går just nu att förboka och till alla er som gör det nu så får ni ett signerat julkort från hela Team Galant. Vi kommer som vanligt ha lucköppning på vår YouTube-kanal under hela december och vi längtar redan nu till att hänga med er varje dag fram till jul från den 1 december då. Gå in på kanalgratis.se och förboka din kalender nu. God jul! Tobbe,
dra en fisk på en gång. Inte ens svårt. Nej, vi var lite så fiskesugna så vi drog lite innan Sara och Hanna, så vi har fiskat i typ 1 minut. Och fisk direkt efter 1 minut. Det här, Tobbe. Och här kan man få lite allt möjligt. Färna, abborre, stora muttar. Du kan få fina braxar, sarvar. Så det är lite mer djuphåla på det här stället än de ställen som vi kört tidigare. Och då brukar fisken vara lite större. Och dessutom så har vi även mäskat ut här med den här majsen och mäsket. Så det är väl bara tidsfråga innan något lite större kommer hugga på. Nu har jag äntligen fått sätta igång och fiska också. Och det är en väldigt fin, lugn å som vi fiskar i här. Och man kan få många olika arter, så vi hoppas på att förbättra våra 5 arter vi hittills har. Jag har! Nej! Det var jättestor ju! Ja. Va? Helt sjukt! Jag har precis bara göra ett utlägg och så var det någonting stort. Man bara såg hela flötet bara sjönk ner. Men jag missade den. Jag ska bara trassla ut här, sen ska jag lägga ut den fort. För jag tror att det står riktigt stora här. Men jag vet inte vad det var för någonting. Det var det som var så spännande. Jag hoppas på en brax, för det hade jag velat få. Där har du något bättre. Tobbe, hasgris! Gris! Jäklar, gris! vad är det? Jag vet inte. Det är en bralle! Stor bralle! Stor bralle! Nej! Den bara släppte. Den var jättestor alltså. Den var... nej! Men finns det en bralla så finns det flera. Nu är det en lapp också. Nu, är ni med? Ja! Det är stor! Är det en bralle? Nej, det känns inte som det. Det känns som abborre. Det var inte så stor. Okej, det där var... Fast det är ju min största fisk för idag. Nu är inte den en gris, men ja, på meter är det liksom... Det spelar ingen roll liksom egentligen. Det är kul att få även fiskar som är men bara skapliga sådär. Det är ju riktigt kul. Stor! Alltså han får ju stora hela tiden. Stor! Det är bralle! Bralle! Jag fick revansch. Jag slänger i min abborre och slänger ut. För om brallarna är inne, då är det ofta stim med bralla liksom. Så då bara ut på samma ställe som Tobbes brallor nappade. Så kommer den nog bralla på för mig med. De här brallorna fightar mycket i början. Men sen så blir de lite slöare, så nu är de lätt att landa. Man har tagit ett stadigt grepp. Och sen så är den landad. En väldigt fin brax skulle jag säga. Och de är lite så här jobbiga att hålla. Men det värsta är att den som jag hade på innan var större. Men jag ska se om det här ger mig någon pin. Bara växla upp det där mätbrädan. De är jobbiga. Här kommer mätbrädan, Tobbe. Det är bara att lägga på slämpellarna. Jag gör det. Du, det där är ju silverbrax. Den är 43. Den är 43, Edvin. Det är ju riktigt fint, Tobbe. Jag har tyvärr redan en silverbrax. Jag behöver få en över 50 för att få en sån här guldnål. Så när han släpper tillbaka sen så hoppas vi att det kan få komma någon lite större. Så där kan det gå när man tappar dem. Nu när kvällen börjar krypa sig på och solen börjar gå ner, då tror och hoppas jag på att de stora fiskarna börjar hugga. Vi har uppenbarligen sett det på Tobbes fina brax. Och jag menar nu, det är inte för varmt att stå och fiska. Det här är drömmen. Här kan man stå hur länge som helst. Brax! Stor! Hov! Sjukt att jag såg på flötet att det där var en brax. För det liksom gick och guppade i sidled så här jättelänge. Och busade så här bara. Jag tänkte nu är det en bream. Och då var det det. Yes, jag är så glad att jag får en bra fisk idag. Woho! Utforska när det är så roligast här. Tobbe, är du med? Jag är alltid med. Ska jag verkligen här är... slämma ner på... Ja, den är nog mer än 43. Du, den här. Nu trampar jag på saker. Det gäller bara upp med. Bara dra. Eller ta. Men jag tar den. Ja! Den här är nog... Tjock. Du, den du. Här ser man typiskt brax, men de har den där dammsugarmunnen. Så går de runt på botten och betar som en ko liksom. Så den har ätit mycket mäsk, tror jag. Det är så sega i truten så ibland får man ta till tången faktiskt. Så ser den ut alltså. Brax när det är som bäst. En till Tobbe, en till mig och en bommar här. Sara och Hanna ser heta ut nu så jag tror det är på gång. Wow, de är så busiga. Får vi se om den är över 50, det tror jag inte. Nej, det är den inte. Nej men! 43 också? Nej, 42. Han når bara 42 den här rackaren. Men de är stöpta i samma form. Fina brallen. Kolla vad fin den är. Åh, yes! Vi har en sån här Team Galant-handduk som följer med
i de nyaste multimetersätten. Och titta hur den här ser ut efter en dags fiske med brallar. Det ser ut som om någon har haft typ värsta förkylningen och bara använt den här som snytnästur. Flygfäna börjar äta upp oss och det är ungefär den här tiden som tycker att braxarna slutar att hugga. Så vi bara tar upp spöna, men det finns faktiskt en destination kvar som vi ska testa och det tycker jag är nog den häftigaste destinationen som vi kommer fiska på under det här fisket. Vi har kommit till en liten pöl som jag inte, enligt rykten, har hört någon fiska i på 25-30 år. Och det här blir riktig utforskning. Och vad jag har hört enligt ryktesvägar från den personen som fiskar här för 25-30 år sedan, så finns det bara en fiskart här och det är ruda. Ruda? Det har jag aldrig hört talas om, har du? Jag har ingen aning om vad det är för art, men det är alltså dags att sätta på oss våra professorglasögon och riktigt undersöka vad det här är för konstig och förmodligen kul art. Ja, spännande. Jag har ju ändå koll på vad ruda är för någonting, men jag har aldrig fångat en ruda själv. Och då har jag ändå fångat ganska många fiskarter i mitt liv. Men jag har hört att alltså, rudan det ska vara bland de svåraste fiskarterna i hela Sverige att få nappa. För de är så luriga och lustiga. Så det blir kul att verkligen ge det ett ärligt försök nu. Nu är det viktigt att man är ganska tyst, för de här rudorna kan vara väldigt känsliga för ljud och sånt. Och sen han som fiskade här för 25-30 år sedan sa att det var mycket sådana här små dammrudor. Och de där överlever typ allting, även när det bottenfryser. Och här i ska det inte heller finnas någon gädda, utan det är bara sådana här små rudor. Och då så förmodligen så kommer de fortsätta vara sådana här små, typ 1000-bröderbestånd av smårudor. Och det gör det lite lättare att fånga dem, men ändå inte superlätt. Så jag skulle säga att det är 50-50 om vi kommer att fånga någonting idag. Det här är ju inte min starka sida och inte härja. Så det här blir ju den största utmaningen. Det är kanske till och med svårare för mig än att få en ruda och hugga. Men är du taggad på att du kommer hugga då, Edvin? Det är jag. Oj, det här var den minsta lilla gölen jag har sett, tror jag. Åh, vad liten pöl. Men hörni, det vakade. Det vakar. Va? Det vakar. Men var det en ruda eller var det en mött? Jag vet inte, men det var småplask där ute. Det är lite fint gräs där. Nu. Kom igen nu då. Hugg. Det här är spännande. Det går bra än så länge att vara tyst faktiskt. Det är väldigt svårt. Jag har den! Och den är på! Jag har den! Jag fick en killar och tjejer! Jag fick en! Det är en sån! Titta! Nu är det kul om alla får fiska här, så ska vara lite tyst, annars hade det skrikit jättehögt. För se nu hur fina de här jättesmå dammrudor. Tog precis in till kanten bland näckrosorna. Och jag har fiskat alltså 2 minuter max. Så här är en lovande start. Bra början! Jag ser en precis framför mig här. Den bryr sig inte. Så svåra är de. Det är fler stycken, det är typ 3-4. Nu, nej, nu. Hallå, de är här. Sjukt att ingen har fiskat de här fiskarna på sådär 25-30 år. Och markägaren som jag ringde till och frågade om vi fiskar sa att nej, det finns ingen fisk i den här gölen, men ni får gärna testa om ni vill. Jag ska skicka en bild till henne på den här lilla rudan och säga att det fanns visst fisk här i. Krokar vi av den och släpp i. Nu har jag satt på en liten maggot här. De var på masken, men de tog den inte för de är för svåra. De är där. Nej, alltså Tobbe, de är så sjukt svåra. Man får dem inte ens att ta en maggot liksom. Och jag har den. Jag har en till. Jag fick en till. Jag har hittat spotten här. Och nu är den också. Jag har den! Yes! Vad cool! Det ser ut som en minidiskus typ. För den är så hög. Edvin,
dubbelnapp här. Dubbelruda, hade jag inte tänkt riktigt när vi kom hit, men vad häftigt alltså. Ja, visst är de häftiga? Det är riktigt häftiga fiskar när de är så höga. De är coola. Hade det varit gädda här i så hade de blivit mycket större. Ja, för då hade gäddorna ätit upp många smårudor. Ja, men det finns tydligen bara ruda här i. Så. Jag vill slå ett slag för Nordmax som vi har haft samarbete med i flera år. De gör ju så här båtbatterier och allt möjligt. Och vi har inte haft ett enda problem med de här batterierna under den tiden som vi kört. Det är riktigt kvalitetsbatterier. Så både jag har det i min båt och Edvin. Så är ni sugna på att skaffa nya båtbatterier som är litium ska ni checka in Nordmax. Jag kan länk i beskrivningen. Och jag har en! Oh, yes! En liten ruta. De är så sjukt svåra att få upp, men oh my god, kolla vad fin! Shit, de är helt guldiga. Alltså guld är min favoritfärg. Det här matchar verkligen min liksom, personlighet, rudor. Älskar. Jag skulle säga att det här är mission complete. Du bevisade markägaren fel. Att det finns faktiskt fisk i den här lilla pölen. Det har varit så sjukt kul. Jag tror inte att det finns någonting roligare än att utforska olika sjöar på det här sättet. Och det bästa är att använda multimeter, för man kan få så många olika arter. Om du också vill ha ett multimeterkit så hittar du det på kanalgratis.se. Om ni vill ha lika kul sommarfiske som oss så glöm inte att gilla och prenumerera så att ni inte missar nästa video. Sen kan ni också kommentera i kommentarsfältet. Om ni tycker om de här utforskarvideorna så kommer vi garanterat att göra flera. Ha det så bra allihopa. Hej då! Hej! Nu blir det bortklippta scener. Det är bara att ha tålamod. Tålamod. Jag och Tobbe, vi... Kan inte låtsas som att du slår en mygga? Jo. Ja, det är mygg och det är bromsbett och jag har ändå sprayat myggspray i hela mitt ansikte och nästan i mina ögon, men ändå har jag myggbett överallt. Det är så fake. Du kan bara slå på halsen.